Vi har fått da bestemt den primitive funktion f til f av x är lika med 4x är därmed 6 när f av 0 är lika med 1. Så har vi f av x primitiv funktion, så har vi 4x upphöjt till 2 dividera med 2 är därmed 6x. F av x är lika med 2x upphöjt till 2 är därmed 6x. Så f av 0 är lika med 1 då, så har vi 2x upphöjt till 2. Va? F av 0. Ja, plus c, förlåt, plus c. Så, plus 6x plus c är lika med, det är fel nu. Där har jag missat. 0 ska det vara. Så har vi 2 multiplicerar 0 och skit till 2, och därmed 6 multiplicerar med 0. Och därmed c är lika med 1. Så c är lika med 1. Då har vi f av x nu då, primitiv funktion, som uppfyller kraven 2x upphöjt till 2, och därmed 6x plus 1.